Hej, jag heter Henrik Strid, jobbar som VD på Äppelriket i Kivik nere på Österlen. 2017 gick vi in i en fundering här på att vi skulle utöka våra kyllager. Och för att kunna kyla någonting så måste du ha någonting som kyler ner våra kylar. Och det blev lätt att vi sprang på en boll där vi skulle titta på ett nytt kylaggregat som skulle kyla ner våra stora kylar. Vi behövde ungefär i runda slänga 1000 ton äpple till som skulle kylas ner. Och då gick vi med ett energinätverk i samma veva som heter EN1-1 då. Och jag träffade ett gäng kollegor i branschen och i andra branscher runt omkring där alla hade samma intresse. Hur kan vi spara på användningen av kylvatt? Är det verkligen så att vi måste göra en helt ny investering i nya kylar eller kan vi göra något annorlunda? Under de här träffarna, vi har kanske träffat en 5-6 gånger varje år, så hade vi ett önskemål att vi skulle prata kyla. Alltså kyldistribution, hur man kan hantera kyllagring och så. Och det var där en konsult som heter Ola Lindborg som kom in och höll en föreläsning. Och efter föreläsningen så började Ola och jag diskutera om hur vi skulle kunna optimera våra specifika frågor här på Äppelriket. Och då började vi prata om vilka alternativ finns det till nyinvesteringar och nya kylaggregat. Och då kom vi fram till den enkla idén att man tänker sig att en kylväska med kylklampar i. Men så lätt kan det inte vara att vi bara investerar i en stor kylväska och kylklampar. Men lite så var det. Den här stora kyltanken, ackumulatortanken, har vi fyllt med kylklampar. Och det kan man tänka, är det verkligen så enkelt med kylklampar? Ja, det är det. Och så här ser de ut. Om vi räknar, här är 19,8 ton kylklampar. Vilket i sig innebär cirka 40 000 sådana här kylklampar som vi har fyllt i. Väldigt försiktigt så att de inte skulle gå sönder när vi fyllde i dem i tanken. Så att så ser det ut. Äpple kräver väldigt mycket effekt när man ska kyla ner det. Tänk 20 grader äpple som ska ner till 2 grader under 2 månader. Så de 2 månaderna behöver en väldigt hög kapacitet för att kyla ner äpple. Men under de andra 10 månaderna så ligger egentligen energin på en väldigt mycket lägre nivå. Så att vi har en väldigt högt uttag under ett par månader och sen så ligger det och puttrar lite på låg nivå. Så vårt mål var att kunna utnyttja kylan som vi har överskott av de 10 månaderna. Det är egentligen motsägelsefullt att man ska öka kyllagringen och minska energianvändningen. Men med detta systemet vi har byggt, alltså med 2 stycken kylaggregat som jobbar tillsammans i en stor köldbärarslinga med en stor ackumulatortank, så har vi ökat lagringen med 1000 ton här på Äppelriket, men vi har minskat energiförbrukningen på specifik kylning med 30%. Målsättningen när vi gick in i detta var att vi skulle minska användningen av kylar eller kilowatt med 40%. Och jag tror om ett halvår framåt, när vi har gjort ännu mer finjusteringar, så är vi där. Vårt nästa steg som vi inte har tagit ännu, det är att vi kan köpa kilowatt på natten och kyla tanken och låta den frigöra kylan på dagen. Så kyl in när det är billigt och låta den avge kylan på dagen. Det är lite dyrare att köpa energi. Det har inte varit en smärtfri resa, men när man tittar på resultatet kan man väl säga att ja, men det är verkligen värt mödan att göra det och titta på andra alternativen än bara gå i alltså de upptrampade vägarna och stigarna. Det kan man säga att detta är ingen upptrampad stig. Så att, man får vända sig till Äppelriket och kolla på vad vi har gjort och se på ett ganska bra exempel på hur man kan göra om man vill göra något nytt.